Ken Näcke kommer till vinnarcirkeln. Han har precis vunnit lopp 4 med Harald Derm i årsdebuten. Grattis! Tack! Det var väl en fin årsdebut? Absolut, ja. Han hade ju ett väldigt fint fjolår med många segrar. Ja, jag hoppas att det kommer lika många i år, men vi har haft lite strul med luftvägarna på honom, men det känns bra nu. Den där startsnabbheten är ju bra att ha också. Ja, det är faktiskt lite loppstempo när han går iväg. Bara slänga iväg en så från spår 8 och blåsa till ledningen, det är skönt va? Ja, absolut. Digital Dominance, du har ju hästar åt Malmqvist här nu framöver och Thomas. Den har ju mött betydligt tuffare hästar tidigare. Vad säger du om den chanser ikväll eller eftermiddag? Ja, men den har väl rätt så hygglig chans och kändes bra i varmning här. Så vi är väl lite optimister med den här. Mm. Gratis där, Ken. Tack. Ken Näcke, nu vinner han tillsammans med Harald Derm.